Hallå och välkomna tillbaka till IK Slipner-serien, Resan mot SM-guld som den heter. Och vi eh, har spelat lite match här, det har gått ganska bra. Men eh, jag vill bara börja på Noel Sergel som är spelare. Vänta, glöm inte att prenumerera och gilla och kommentera på kanalen. Kommentera pannkakor. Vad ska vara till pannkakor? Vi snackar drottningsylt, blåbärssylt, hallonsylt, jordgubbssylt, socker, grädde allting tillsammans eller bara socker, kommentera, det här är en viktig fråga som jag och min fru har en liten argumentation om. Men Noel Sergel, och, och som sagt, tusen prenumeranter satsar vi på, tack så jättemycket för allt ni gör. Noel Sergel har gjort tre mål på fem matcher med ett snittbetyg på 7,28. Med tanke på att han bara är 23 år så kan det här lite vara en, en kultspelare för oss de kommande åren. Han har börjat fantastiskt i en bollmottagningsroll och han är skadad. Det visste jag inte ens själv. Han är borta bort ett tag. Josef Erabi får komma in som en bollmottagare istället. Men det jag tyckte så mycket om Nol Noel Sergel att jag vet inte vad han har för specialitet. att ah, spela med ryggen mot mål. Det funkar jättebra. Det är bra med den här bollmottagare-rollen som jag ändrat till och sen har vi två offensiva mittfältare som har instruktionerna. Löper i djupled, förklarar sig själv lite att eh, jag vill att han ska ta emot bollen från Svalhede-Farnberg, spela tillbaka till Svalhede kanske eller, eller direkt till Lindén, Billgeck eller vilka som nu spelar offensiva mittfältare. Varela och Filippa Andersson har ett kanonsamarbete tillsammans och det gillar man ju att se. Norberg, Hillgren, vi kommer nog inte spela exakt det men vi ska gå igenom lite hur matcherna har gått såklart. Vi började med 2-2 mot Örebro, och det såg ni i avsnittet. Följde upp det med 0-0 borta mot Älvsborg som just nu ligger etta i ligan så det var ju ett dunderresultat. Tog emot Östersund på Nya Parken och vann med 2-0. Kalifa Javla och Carlos Varela gjorde processen kort. Sen på bortaplan, 3-0 mot Degen som låg sist efter två förluster inför vår match och vi var så dåliga. Hade inte är överhuvudtaget en chans i matchen. Sen borta mot Skövde, så vi hade fyra bortamatcher på första fem matcherna, så det var riktigt tufft. Skövde-AIK 1-1, Hugo Bäckstrand gjorde mål i 68e minuten, en kvittering efter att de gjorde mål i 36e. 36. Sen i Brommapojkarna, Dalkurd och Norrby, tre hemmamatcher på rad och alla tre blev vinster där vi spelade jätte, jättebra, Jävla gjorde mål, Farnberg, Varela, Sergel, Bäckstrand och Neolindén. Så ganska varierat med målskyttet men jag tycker det som var stod ut mest var att Sergel var så bra i matcherna. Nu, om ni ser på vår historia, eller våra matcher, så ser ni att vi har vunnit fyra matcher på hemmaplan. Det är så många vi har vunnit. Och sen har vi spelat oavgjort tre på bortaplan och förlorat en stort. Så att vi är här på hemmaplan är huvudbar som helst, vilket är ett problem eftersom de två matcherna i dagens avsnitt är borta mot både Östers IF och Jönköping Södra. Varför är vi är så mycket bättre på bortaplan? Det kan jag inte riktigt svara på. Eller är vi är så mycket bättre på hemmaplan, det kan jag inte riktigt, riktigt svara på. Men jag antar att det har någonting med att planen, kanske underlaget och lite så och att man är oftast lite bättre på hemmaplan. Men en sån stor skillnad. Svante Karlsson har varit jätte, jättebra ute på högerbacken. Norberg, helt okej okay, även om han, deras eh, klubb klubbtränare har klagat lite på att han inte spelar ytterback utan han spelar offensiv ytterback. Det är så löjligt, det är ingen som hade klagat på det i verkligheten överhuvudtaget. Vad det gäller Filippa Andersson, inga konstigheter där. Farnberg, Bilgec, Lindén. Ska Bilgec spela verkligen? Nej, det blir Hugo Bäckstrand, Farnberg och Lindén. Rabi på topp och så kommer vi se om bänken är bra. Jag tycker väl att den ser trevlig ut. Så startar vi matchen och ni får gärna kommentera. Gissa vad det blir i det här resultatet mot Östers IF på bortaplan. Jag kommer tro på att vi bryter den här dåliga, ni ser på tabellen också, andra platsen En poäng efter Elfsborg med en match mindre spelad. Jag tror vi bryter vår dåliga borta-svit nu och tar en 2-0-vinst mot Östers IF. Och Jag har ju säkert jinxat det nu så vi kommer säkert förlora. Men ja, ja det har inte hänt någonting i halvtid. Inte ett läge, vi har spelat ganska dåligt. Spelarna ser nervösa ut vilket jag tycker känns onödigt. Finns inget att vara nervösa för, det är väl kanske bortafarorna. Både värme, Filippa Andersson och Neo Lindén är nervösa. Neo Lindén spelar 6,3 så jag kommer ta ut honom direkt och sätta in Oskar Kronvall som offensiv mittfältare istället, se om han kan skapa någonting. Han ser också nervös ut. Vad är det med nervositeten? Vi har väl ingenting att vara nervösa för? Jag kommer säga till eh, Oskar Kronvall gå ut och spela utan press. Och han kände att pressen släppte. Och han går ut på planen och är nervös. Okej, okay. Kanske that makes sense. Men jag ett andra halvlek lite bättre, blir några skott i alla fall. Inte så många på mål. Bra bollin har vi i alla fall. Och här kommer Östers IF istället och... Den var ju på väg ut, Bäckstrand. Vad håller du på med? Vad håller du på med? Du ni Mm, varför kändes du som Maguire där ett tag? Harry Maguire! Ja, men, håller du är inte, Det är de som nickade den dit också, så den hade gått ut till inspark. <laughs> jag kommer aldrig gå upp Ja, Östers IF ska jag säga så att de är ett bra lag. Så det ligger i toppen av tabellen. Så det är väl inte ett katastrofresultat Men jag kommer sätta in Abdiakim Ali. Vidén istället för Bäckstrand, ut med honom efter den där insatsen. Angelin kommer in istället för värme. Jussic ut och Wångahl in. Så har vi gjort alla våra byten. Det är i alla fall ett läge, är det till oss. Det känns definitivt inte så troligt eftersom vi har varit ganska dåliga i den här matchen. Här kom Olofsson på vänsterkant och Wångahl nickar bort den lite ak akrobatiskt. Så jätteklumpigt ut och bärne skickar den över. Det lär väl inte bli så jättemycket mer i den här matchen. Det är ett läge till. Troligtvis inte till oss för att vi har inte haft en enda nyckelhöjdpunkt i matchen. Vi skickar dem bara långt, till absolut ingen. Och den vinner vi dock! Den vinner vi! Fahnberg! Torvall som skjuter över! Han är fortfarande nervös, han har varit nervös hela tiden sen han kom in. Och klockan tickar upp. Det är ett svårt motstånd och vi ligger fortfarande på fjärde plats. Jag måste säga att jag är inte är nöjd för jag tycker det är en dålig insats. Och det är så lätt, alltså mm! Jag fortfarande inte vunnit en enda bortamatch. Och vi har två borta matcher i det här avsnittet. Vi kanske behöver spela om Dreskelstuna bara för att eventuellt kanske få en vinst. Men ja, nästa match är Jönköping. Vi hoppar dit och tar den matchen. Tror det eller ej så ligger Jönköping Södra på en första plats, Så det blir en kul bortamatch. Och jag känner ändå att jag måste göra någonting. Jag vill inte ändra för mycket. Vi håller ändå ganska bra med Vi ska försöka skapa en borta taktik som kan prestera lite bättre på borta plan. Och den formationen är med två defensiva mittfältare istället och en offensiv spelfördelare. Tänk att han blir liksom den som kommer hålla i bollen, lugna ner vara kontringar och fördela bollarna. Våra ytterbackar blir lite mer def defensiva. Bara ytterbackar. Ytterbacka. Och sen ja, men sen annars är det exakt likadant. Vi går ner på balanserat och så kör vi tror jag. Laget ser ni framför er. Jussic, Wångål, Karlsson, Norberg, Varela, Filippa Andersson. Lindén, Svalöf, Farnberg, Bäckstrand och Abdi Hakim Ali. Se vi kan få med oss tre poäng från en, från en riktigt tuff riktigt bortamatch. Jag hade tagit en poäng på förhand, 100 procent. Så länge vi inte liksom faller igenom totalt eh, under säsongen nu så eh, ja, men ett poäng i kunde hade varit okej. Okay. Så länge vi vinner på hemmaplan. Det är väl inte en självklarhet överhuvudtaget. Men ni vet, ni vet vad jag menar. Kan vi, kan vi hålla lite solit defensivt på, på bortaplan och sen vinna på hemmaplan, spela bra på hemmaplan, så tror jag vi har mycket att vinna. Och vi har faktiskt spelat matchen är hyfsat bra. Alltid när jag säger så, alltid när jag säger så, så får motståndarlaget ett läge. Det där var ju dock inte ett jättefarligt läge. Utan vi, vi pumpar på. Och nu är det vi som har bollen. Inte jätteofta som vi spelar oss upp så här och skapar lägen från ett uppspel. Men det är lite mer att vi vinner bollen högt så att vi får se om det vi bara ska skicka en lång nu till ingen. Alldeles strax här. Nej, och Varela blir av med den. Idiot! Damus till... 처... Vad hette han? Ja, det är inte en aning, men i alla fall. Det är också sådär... Varela, vad håller du på med? Du är bättre än så. Du är bättre än så, det vet jag. Men sen ska de schabla bort det sådär på mitten och det är väl kanske att vi inte riktigt har någon att spela med. Jag tycker vi borde ha det. Och nu har Jönköping tagit över totalt i matchen. Eller inte totalt, det ser fortfarande helt okej okay ut. Men det syns, vi får aldrig några nyckelhöjdpunkter utan det är statistiken, vi får några hyfsade xg-skott och så men... Ja, 0-0 i paus är inte värdelöst. Inte värdelöst överhuvudtaget. Några som spelar riktigt dåligt, jag tycker Bäckstrand inte har gjort bra sin med. Alexander, Andreas Vidén som har förlorat bindan inte någon jätte, jättebra offensiv mittfältare men han kanske kan göra lite av ett jobb i den andra halvlek, mer än vad Bäckstrand i alla fall gjorde. Henrik Norberg är skadad och vi har inte vår andra vänsterback på bänken vilket är ett problem. Jag tar ut Jusic på vänsterbacken och sen in med Karl Werme. Ah, vi sätter in Hedelin Angelin som är mittback istället. Inte optimalt överhuvudtaget. Men jag tror att ska kunna göra ett jobb där ute ändå. Och sen gör vi ett byte också och sätter in Josef Rabi som en offensiv spel, fel, spelande forward. Och även in med Karl Werme på mittbacken och Oskar Kronwall som istället för... Lindena mm, Lindén har faktiskt varit bra i matchen. Det känns onödigt att ta ut honom. Jag tror inte vi gör några fler byten faktiskt. Utan eh, det ser hyfsat ut. Kan vi kontra in någonting med Josef Rabi på topp, eventuellt. Ni vet att jag vill se det. Jag vet att ni vill se det. Josef Rabbi är på planen. Lindén! Svanhede Fanberg då? nu Kom igen, vilket viktigt mål! Tredje målet för säsongen i 85 minuter. Och, och Han hoppade lite. Oh, oh, oh. Spännande målgest, spännande målgest. Det ser ut som att han hade lite publik och sen liksom gjorde han lite stjärnhopp. Troligtvis det han gjorde, troligtvis det han gjorde. Men 1-0! Med fem minuter kvar, kan vi hålla det här? Vi är trötta, det är ett trött gäng men jag kommer inte ändra någonting. Gör de mål så gör de mål, men vi har sett väldigt bra ut i andra halvlek. Kom igen vilken vinst! Vilken vinst på bortaplan! Och tactical genius, jag kommer inte vara så att jag kommer spela den här på hemmaplan. Men på bortaplan när vi behöver liksom få jobbet gjort, då kanske det är en väg att gå. Min speltid kommer inte ha ändrats. Jag medverkar på presskonferensen. Nu är jag glad, nu är jag glad. Se vad, se vad V. Andersson vill. Det är ju mycket snack om att Svalher farnberg kan komma att byta klubb. Hur tror du att Julius insats idag påverkade? Jag tror inte att han kommer lämna inom den närmsta framtiden. Inte minst om han, om han precis... Jag tror inte han kommer lämna inom... Jaha. Jag tror att det finns andra klubbar som lockar och jag är osäker på om vi kan behålla honom. Ja, han kommer inte lämna. Nu när August Kristoffersson syntes bevaka Amer ja, Jusic idag, kommer det överväga att sälja honom till IFK Lidingö? Han vill gå till en större klubb, men Jusic har inte riktigt just nu i kvaliteten att gå till en större klubb. Jag vet inte vad han, han röker just nu, men ja, IFK Lidingö. Jag kommer väl säga, eh, jag kan inte garantera att jag säger ja just nu, men jag utesluter ingenting heller. Kommer det att göra några allvarliga överväganden kring att kanske se till att Filipp Andersson lån, lån blir en permanent övergång? Jag tror inte det kommer hända. Absolut inte. Håller du med om att en spelare i dagens fotboll, oavsett deras fotbollskunnande, måste kunna spela i flera olika roller och detta även i samma position? Eh, det finns en stort mått av onödig överdrift här tycker jag. Alla beslut är no noga planerade. Eh, jag vet inte ens vad jag sa. svar Svanede. Det var makalöst framför mål. Grattis. Eller tack. Säger man tack till sina spelare som spelar bra? Jag vet inte riktigt. Vad är tiden? Borg? Vi kan väl spela en match till? Vad tycker ni? Kommentera vad ni tycker. Ska vi spela en match till? Gilla! Gilla om ni vill se en match till! Äh, vi tar en match till! Varför inte? Det är lördag. Det är lördag och solen skiner och jag sitter inne och spelar fotboll manager. Det är det fina. Det är så fint. Och äh, ja, vi syns i matchen mot Eskilstuna. Okej, okay, det här är ett problem. Alltså fyra stycken från förra startelvan är inte tillgängliga. Vångol kan jag leva med. Där kommer eh, Hedelin Angelin in istället. Eh, han kan nog spela hela matchen, annars har vi Karl Värme på bänken. Norberg är jag väl okej med. Vendin Thomasson kommer dit som också kommit och säger att han vill till en större klubb. Du spelar i superettan när din kvalitet är division 1. Robin, jag vet inte om du kommer hitta någon så jättemycket större klubb. Däremot, Varela och Filippa Andersson, hjärtat på mittfältet, det hade kunnat vara bättre. Jag kommer sätta in Johannes Stenberg som central mittfältare på försvar, dra ner Fanberg som en defensiv spelfördelare och sen sätta in Bill Geck som den här centrala mittfältaren. Eller jag sätter in Bäckstrand där, jag gillar Bäckstrand. Och så hoppas vi på att vi kan vinna. Jag har också satt till Karlsson, med båda ytterbackarna har redan behåll bredd. Men också att han ska ta lite fler risker. Jag tycker han är så pass bra offensivt att jag vill att när han kommer i lägena ska han våga chansa. Så det här är laget, lite, lite tveksamheter. Men jag tror ändå att vi borde kunna få med oss ett resultat med vår hemmaformation nu. Jag vet att det är några där ute som kommer tänka Jag har tänkt under hela serien bara oh, Han gnäller på att han inte vinner på bortaplan men han spelar samma formation hela tiden. Watch me now. Watch me now. Jag är som en taktiskt... Eh, jag kan inte säga mastermind igen, det säger jag hela tiden men... Eh, jag är lite som eh, Elon Musk när det kommer till taktiken. Nej, nej, nej. Jag är... Jag är José Mourinho. Nej, jag vi ja, får se om vi vinner i alla fall. Vi kanske förlorar nu, men vi har börjat matchen definitivt lovande. Och det gillar jag alltid att se. Tungt, tungt regn här på nya parken. Men vi vinner den där, men de får tillbaka den. Eriksson, hur kommer vårt fält klara av dagens match? Nu när vi saknar våra nyckelspelare. Stenberg som jag imponeras av när han får chansen. Oh, definitivt, definitivt. Han är en spelare som ofta gör bra på träningarna och gnäller typ aldrig. Lindén då, vad ska du göra? Hitta Vendin Thomasson i en väldigt bra yta. gick ut till vänster, Bäckstrand i mitten och Hugo Bäckstrand gör sitt femte mål för säsongen och det är 1-0 efter 16 minuter och 10 sekunder och det där är så bra spel att jag bara sitter och njuter. Jag sitter bara och ni Vendin Thomas Thomasson, en jättebra yta. Kanonboll till Bilgec som inte slöar på bollen utan hittar Bäckstrand i djupet. Och ett tidigt mål är alltid uppskattat. Alltid. Kan vi utöka här i det här läget? Abdiakim Ali till Bilgec i en kanonlöpning. Vilken mål från Ali! Och det är ett svagt avslut som är lätt räddat och målvakten skickar det upp det snabbare än jag någonsin har sett någonting skickas upp. Karlsson ut på högerkanten och vi, vi gasar på för att utöka ledningen. Abdihakim Ali som, han har en nyttig roll. Han spelar bra som bollmottagare på understöd för att han, det är många bollar vi kan skicka på honom. Så tar han ner den och fördelar vidare som till Bilgek. Men mål, målmässigt ser det inte lika självklart ut längre. Höjdpunkt nu i andra halvlek i 59 minuten, Lindén viker in i planen, hittar Jusic som Passar Stenberg till Svalhede? Karlsson ut på högerkanten. Kan han göra någonting? Ta mer risker då! Han tog ju risk. Det var... Ja, jag vill ju att han ska ta risker. Så jag får skärpa mig. Men här spelar Eskilstuna bra. Kan vi vinna den? Snälla vinden. Annars känns det som att det kommer bli ett farligt läge. Det är alltid i andra halvlek. Det finns alltid risker när man säger att man är nöjd i halvtid. Stenberg är där, bra boll, hitta Bäckstrand som gör det där jätte, jättefint, Hitta Abdiakim Ali i djupet som han lägger in det, tredje målet för säsongen. And we are cooking! Jäklar vad fina vi ser ut ändå och med vinsten mot Jönköping och nu vinsten mot Eskilstuna så ser vi riktigt, riktigt fina ut. Det jag är mest glad över är att vi ser väldigt bra ut defensivt, det är väldigt få lägen vi släpper till knock on wood såklart, såklart. Och just nu med en match med spelad så ligger vi på en första plats. Men jag ligger hellre där än kanske på plats med en match med spelad. Sanna, sanna mina ord. Jag känner inte att jag behöver byta någonting, men för att jag är en människa som gillar att se vissa saker så kommer jag Sätta in såklart, såklart Josef Erabi. Och sen kommer vi ta ut Bäckstrand... Nej, vi kommer ut Bilgeck. Och sen sätta in Javla på högerkanten och Erabi kommer in som en offensiv spelande forward. Så kör vi lite asymmetriskt sista minuterna i matchen se om Erabi kan få ett mål. Det får han inte utan han har gjort ett mål och det har vi alla sett. Det var ett ordentligt fint mål. Eller han har gjort ett till kanske, jag minns inte riktigt. Men det är en seger vi går upp på en första plats. Livet är bra. Vad har vi för matcher för framöver? Jag kommer spela fyra matcher off-cam. Örebro spelade vi, jag är fem blir det och sen blir det Östersund och Elfsborg, eventuellt Degen i nästa match. Eller i nästa avsnitt. Det ser ju faktiskt lovande ut. Det ser väldigt lovande ut. Visa inte ekonomin, visa inte ekonomin. Utan titta på tabellen. Titta på tabellen och titta på våra bra prestationer. Tack för att ni har tittat, jag hoppas ni har en fantastisk lördag. Ta hand om er, sprid kärlek och eh, njut av ledigheten om ni nu har det. Ni kanske jobbar, då ber då jag om ursäkt. Men tack för att ni har kollat, ha det bra, hej.